Nu, Nils, så tänkte vi göra ett tjuvlarm. Och vi gör det för att förklara ett begrepp inom programmering som kallas för villkorssatser eller if-else-satser. Mm. Vad är en villkorssats? Sådana strukturer använder man väl ganska ofta i programmering, och då handlar det om där man kollar om någonting stämmer, om någonting är sant eller inte. Och så beroende på om det stämmer så händer någonting, och om det inte stämmer så händer någonting annat. Så i det här fallet så är tanken att vi ska bygga ett tjuvlarm som funkar på det viset att om microbiten befinner sig i en miljö som är mörk så händer det ingenting. Mm. Men när det blir ljust, då går larmet. Och larmet tänkte vi skulle vara ett ljud. Mm. Så du ska också visa, Nils, sen hur man får ut ett ljud ur sin microbit. Ja. Så om vi ska bryta ner det här lite grann, så kommer det ju hända någonting. Och det som händer, det är ju att ljuset förändras på något sätt. Att den här villkoret uppfylls eller inte. Mm. Så om vi går in i editorn och tittar hur vi kan programmera detta, så använder vi ju codethemicrobit.com, och inuti våran utvecklingsmiljö här i editorn så finns det någonting som heter logik, va? Ja, och det är där vi hittar if-statement om satsen. Så den här villkorssatsen, if then, är den som vi ska använda i det här fallet. Mm. Det finns många olika sorters satser som är mer komplexa. Men för det här ändamålet så använder vi den enklare satsen som har två tillstånd. If, någonting, någonting och sen den. Mm. Så vi vill ju att någonting ska hända här, ja, i if-satsen. Ja, det är någonting vi ska kolla på om det stämmer eller inte. Precis. Och där tänkte vi använda ljusstyrka som input vi ska kolla på. Så den som vi varit inne på tidigare på microbiten, så är själva LED-lamporna här också en ljussensor. Ja. Så vi hittar den antagligen då under input, va? Mm. Så i input så ska vi se vad vi kan hitta light level. Ja, det är den vi vill ha. Den vi vill ha. Och här ser man, om man hovrar över light level, så ser man en instruktion för vilka värden som gäller för light level. Här är det från 0, då är det mörkt, till 255, då är det jätteljust. Så den här vill vi använda. Mm. Vad vill vi göra sen då? Ja, vi vill ju titta på om det är ljust, och då tittar vi om ljusstyrkan kommer över ett visst gränsvärde som vi får bestämma. Så någonstans mellan 0 och 255 så ska det vara ett värde som vi bestämmer. Där går gränsen. Och om gränsen är över, så i satsen då, så ska det hända någonting i vän. Ja. Mm. Så vi behöver ha det här över, om den är över funktionen då. Mm. Och den där blocken hittar vi också i logik-kategori. Och det borde vara den här, va? Ja. Nu står det mindre än, men vi kan ju byta ut det. Så om jag lägger in den här, ja, och lägger in ljusnivån. Mm. Om, eller if light level, och då vill vi att den skulle vara mer än. Så vi byter ut pilen till en mer än pil. Och så ska vi sätta in ett värde, och här kan vara lite trixigt. Det får man pröva sig fram lite grann, va? Ja. Så det här ljusvärdet kommer ju att befinna sig någonstans från 0 till 255. 0 är mörkt, 255 är ljust. Så vi kan väl lägga det någonstans mitt emellan. Så vi kan ju testa med 100. 100. Då lägger jag in 100 här. Ja. Så om ljuset är mer än 100, då ska det låta. Ja, för då är det ljust. Så då går vi till musikkategorin. Och här inne hittar vi spela tonen C i en bit. Ska jag dra in den? Ja. In i vän. Sådär. Oj, nu ser jag att det ändrar på sig här i simulatorn. Ja, precis. Så fort man drar in en sån här block som handlar om musik, så visar upp simulatorn hur man kan koppla ihop en
musiksladden, så en sån här hörlurarsladd för att få ut musik genom de här hörlurar. Och jag ser också här i simulatorn att vi har fått en liten ikon för ljusstyrkan. Ja. Så om jag prövar att dra i den här och det blir mer eller mindre. Mer eller mindre. Så kommer simulera ljusstyrka. Precis. Så vad vill vi göra nu då? Vad vi märkte att vi fick ju ljud en gång, men inte längre. Precis, för det bara sa biff. Ja. Och då behöver vi lägga in en för alltid loop, va? Precis, för nu kollar vi bara en gång när programmet startar, om det är ljust eller inte, och sen är programmet färdigt. Men vi vill att den kollar hela tiden. Så det är därför vi lägger till en forever loop. Så nu får vi ett härligt ljud, hela tiden. Men om värdet går ner under 100 här, som vi ser, då slutar det låta. Ja. Så vi vet nu att våran kod funkar i simulatorn. Mm. Ska vi ta och föra över koden till microbiten och koppla ihop den med själva ljudet, ja, med hörlurarna så som det visas på bilden här. Låter bra. Då trycker jag på ladda ner här och kopplar in microbiten. Och då gör jag som vanligt att jag tar koden och drar den till microbit i findern här. Mm. Och den förs över. Och då ser vi att det lyser, så den håller på att föras över koden. Om vi går tillbaka till vår simulator där borta. Här har den. Ja. Där visar den upp hur man kopplar ihop sitt hörlurarsladd. Och nu kommer vi använda oss av två sådana här sladdar som har krokodilklämmor på sig. Och då ser jag här att en av krokodilklämmorna ska kopplas från nollan. Sätter vi den på nollan där. Och så ska den gå till hörlurens 3,5 mm port längst ut. Den pinnen som är längst ut. Där. Och, och sen ska den andra krokodilklämman kopplas ifrån jord. Det som står GND. Där. Och den ska du koppla in då, om man följer schemat, till den porten som är längst in. Kolla, vi får ljud direkt. Och det är ju bra att veta att man behöver inte sätta på de här hörlurarna, för det kan ju vara ganska starkt ljud ibland. Så om jag nu för handen över här. Då blir det mörkt och då blir det tyst. Så om vi nu tänker oss att vi hade gjort det här, vi hade lagt det här i kylskåpet till exempel, för jag har glass eller någonting på gång. Så om någon öppnar kylskåpet så blir det ljust och så får det ett larm. Och så blir det mörkt och så slocknar larmet. Så på det här sättet kan man alltså bygga sitt egna lilla tjuvlarm. Och på kuppen så har vi lärt oss vad en villkorssats är för någonting.